God morgon och välkomna till veckans språkpromenad på lätt svenska. Jag promenerar och pratar långsamt. Jag pratar enkel svenska. Och ni får skriva kommentarer. God morgon. Idag är det lördag. Den 18 maj 2024. Vad är det för väder idag? Vad är det för väder? Det är fint väder. Vädret är fint. Det är varmt. Det är plus 23 grader idag. Jag mår bra. Hur mår ni? Vad är det för väder hos er? Mulet och inte så varmt. Här i Sverige, i Märsta, är det inte mulet. Det är inte mulet. Det är inte kallt. Det är varmt och skönt. Himlen är blå, titta. Himlen är fantastisk. Himlen är blå. Och då ska vi se. Vänta. Nej. Himlen är blå. Tänkte ta skärmdump, vet inte hur man gör. Solen skiner. Var är solen? Där är solen. Här är solen. Solen skiner genom träden. Det är grönt överallt. Det är varmt. Det är grönt. Det är en riktig vår, kan man säga. Våren är här. Det är nästan som sommar. Det brukar vara så på sommaren i Sverige. Det blåser inte. Och det är jättefint. Det är vackert. Och det är jättebra att det är helg också. Så det är helg, det är fint väder. Alla är lediga. Fantastiskt, vad kan man säga mer? Jag promenerar i Vallsta, i Märsta. Vad är det som händer? Jag tror det låter lite här. Det låter. Vad är det de gör där borta? Jag kan gå och kolla. De kanske klipper gräset. Det är folk som jobbar. Svenska kyrkan. Det här är Svenska kyrkan. Titta på alla träd och blommor. Det här trädet blommar. Ni får säga till om ni tycker att det är för högt. Här är det en kruka. En kruka med blommor. Det finns en trappa. Vi ska bara kolla vad de gör och så går vi härifrån, okej? Ja, de klipper gräs. De klipper gräs här. Det är en lördag och de jobbar på. De är inte lediga. Vi tar en annan väg. Så. Titta här. Barbara, vad har du skrivit där? Till en begravning. Barbara ska åka till en begravning. Du får titta senare. När någon dör så säger man beklagar sorgen. Det är sant. Det är livet det. Vi lever här en liten stund och sen dör människor.
Det är ett sorg. Second hand är stängt. Second hand, andrahandsbutik. Second hand-butiken. Vi kan kolla lite. Det finns porslin här i fönstret. Och det står att det är second hand, Vallsta kyrka och öppettider. Måndag, tisdag, 10 till 16. Onsdag, 10 till 12. Och så stänger de när det är lunch, 12 till 13. Rökfritt område. Loppis och second hand är skillnad. Det är skillnad. Man ser ingenting där. Loppis, det är när människor rensar hemma. De rensar. Människor tittar hemma och hittar saker de inte använder eller inte behöver. Till exempel om man har gamla saker som bara ligger i förrådet eller i garaget. De ligger och man behöver inte dem. Och då vill man sälja. Man gör en loppis. Ibland är det loppisdagar. Så man kommer till en plats där det är många som vill sälja sina saker. Så det är privatpersoner som säljer. Oftast ganska billigt. Kanske 10 kronor, 5 kronor. Och det är kläder ofta. Leksaker. Här är jag. Det här är min spegelbild. Jag är i spegeln. Jag speglar mig själv. Det är min spegelbild. Det är ett stort fönster. Ett stort fönster. Man kan inte titta in. Men de som är inne, de kan titta ut. Ja, vi kan inte titta in. Det är spegelfönster. Det är jättebra. Ser ni, man ser ingenting, man behöver inga gardiner. Loppis, så det är privatpersoner som säljer sina gamla grejer själva. Och det är bara kanske en dag om året. Det man kan också göra, man säger att det är loppis. Om man bor i hus, man kanske kan skriva på Facebook. Loppis, lördag den 18 maj. Och så skriver man adress. Människor kommer till den adressen och väljer det de behöver själva. Man kan välja själv. Ofta är det så att det står massa saker på gården. Och det finns ingen person. Det finns bara QR-kod. Så man får betala, swisha. Man får swisha pengar själv. Man behöver inte stå där hela dagen. Utan de som kommer väljer det de behöver och betalar själva, swishar pengar. Så det är loppis. Second hand, det är till exempel om jag har saker hemma, porslin, verktyg, kläder som jag inte använder, leksaker, så kan jag komma till en second hand butik och lämna alla mina saker där. Man lämnar till second hand butiken och de säljer sedan. Man lämnar gratis och second hand butiken säljer. Och pengarna går till någon organisation. Ofta välgörenhet. Eller till kyrkan. Eller titta här vilka fina träd. De är så fantastiska. Det här trädet har vita blommor. Och det här trädet har rosa blommor. Och de är så fina. Det är nu på våren, kolla själva. De är så fina.
vita blommor. Och så är det rosa blommor. Så nu är det varmt i Sverige och allt blommar. Här är det många gula blommor. Ja, det var tack Tirza. Det var tydligt. Second hand och vad var det? Loppis. Det är körsbär. Jag tror det är körsbär. Det är körsbärsträd. Körsbär. Det är bär. Det man äter. Och det här är träd. Körsbärsträd. De här gula blommorna heter maskros. Maskrosor. Det är många maskrosor. Maskros. Maskros. Många maskrosor. Kolla vad många. Så, som sagt, allt blommar just nu. Det blir grönt. Det blir jättefint. Alla är glada. Solen skiner. Man mår bättre när det är fint väder, eller hur? Många myror också. Ja, myror. Myror, det är många myror. De vaknar också. När det blir varmt så vaknar alla myror. Det här är huset. Titta, det här är vad heter det? Uteplats. Det är uteplats på bottenvåningen. Det finns 3 våningar. 1, 2, 3. Och den här nedersta våningen heter bottenvåning. Om man gör en mask av maskrosor är det mask. Ja, kanske mask skulle jag säga. Om man kan göra en sån mask. Så det är bottenvåningen. Och man har en liten uteplats. Man kan sitta och sola. Jag bodde här förut. Vi bodde här i det här området förut. Det är jättefint här. Ett jättefint område. Och här kan man också ha loppis. Till exempel om det är många i huset. Eller det finns ju många hus här. Många hus. Det är 1, 2, 3, 4. 4 i varje gård. Så om det är människor som kanske tillsammans vill rensa hemma hos sig. De vill rensa. Och då kan de organisera en gemensam loppis. De kan organisera en gemensam loppis. Och komma ut och sälja sina gamla saker. Eller inte gamla, men saker som de inte använder. Istället för att slänga. Så inte slänga, utan sälja. Billigt. Man behöver ju ändå inte. Och behöver inte slänga. Så bara sälja billigt. Maskrossallad kan man göra. Till exempel. Maskrossallad. Det låter gott. Det låter vackert kan jag säga. Titta vilken mysig plats. Här kan man sitta, det är skugga. När det är varmt ute på sommaren. Då är det trevligt att sitta här i skuggan. Kolla. Så här kan man sitta och fika med sina grannar. Maskrosor. Myror dricker kaffe på morgonen. Det tror jag inte. Myror dricker inte kaffe på morgonen. Det är bara människor som dricker kaffe på morgonen. Så, i de här husen bodde jag förut. Och det var jättetrevligt. Det är många grannar. Och alla känner varandra. Barn kan gå ut och leka tillsammans. Det är tallar. Ja, det är tallar och björkar och allt möjligt. Titta. Det är höga träd.
Mycket gamla träd. Och fåglarna sjunger. Fåglarna kvittrar. Här är det exempel på en gård. Vi ska gå in och kolla lite. Det är Idungatan 21 till 43. Idungatan 21 till 43. Och det som jag gillar här, det är att det är 4 hus som står som en ring. Eller som en, vad heter den figuren? Vad heter den? Inte kvadrat, utan rektangel kanske. Det är här, det blir som en ring. Där och det här huset. Så, nej, inte oval. Ja, vad heter figurer på svenska? Fyrkant. Ja, 4 kanter, fyrkant. Titta vad trevligt. Som barn som bor här i de här husen, de kan springa ut och leka här tillsammans. Och föräldrarna kan enkelt titta på dem hemifrån. Rektangel, ja. Nej, rektangel. Det finns en liten kulle här. Så på vintern kan man åka pulka. Man kan åka pulka här. Och sen finns det en lekpark. En lekplats med gungor. Där kan man kasta boll. Här, kolla. Har jag märkt. Det är en plats för julgran kanske. Det här är ett lock. Och på vintern tar man bort locket. Och sätter in en julgran. Och då blir det vackert här. En julgran på en kulle. Det här är en kulle. Ett litet berg. En kulle. Det är fina träd. Lite annorlunda träd här. Eller midsommarstång. Jag tror inte midsommarstången står här. Men julgranen säkert. Majstång. Ja, vi får se. Vi kan komma hit och kolla lite senare. I juni. Det finns buskar ibland. Det är folk som bor här. De kan odla blommor. Plantera blommor. Buskar. Bärbuskar. Kan det vara. Det här är en. Jag vet inte. Vad är det för något? Det är alltså en. Man kan spela ett spel. Man kan kasta en boll in och så kan man kolla varifrån bollen kommer ut. Så till exempel om bollen kommer ut ur det här hålet, då är det 2 poäng. Ja, det är som basketboll. Det här är 8 poäng. Då blir det poäng. 6 poäng. Och 4 poäng. Man kan räkna poäng. De som får högst poäng vinner. Här är syrenbuskar. De kommer att blomma snart. Syren. Det blir jättefint snart. Om några dagar. Baseball, det tror jag inte det finns här. Men här kan man spela. Det är som basket. Man kan spela basket. Här är det gungor. Syrener igen. Och en grillplats. Och det finns också solskydd eller regnskydd. Här kan man sitta, man kan ha kalas. Barnkalas här. När jag bodde här i området så hade vi barnkalas ute på gården. Det finns också grill. Däckgunga. Ja, det är faktiskt populärt. Mellan hägg och syren
Det är en tid mellan hägg och syren. Det är en tid i Sverige som... jag vet inte, varför heter det mellan hägg och syren? Det är en kort tid, kanske 1 vecka, 2 veckor. Först blommar hägg och sen blommar syren. Och den här tiden kallas för mellan hägg och syren. Det är nu. Det är precis nu. Samma månad. Det är nu. Det här är en bebisgunga. Och det här är däckgunga. Så det är gammal däck. Och en vanlig gunga för vuxna kanske. Det är en vacker tid. Förr tog vissa ledigt den tiden. Ja, men det är vackert. Ja. Det är fint. Man kan hålla på med sin trädgård. Nu när allt blommar, när allt börjar växa på riktigt. Här är det också en plats att leka. Det finns en liten polisbil och en rutschkana, en sandlåda, balansgång för barnen och en klätterställning. Man kan klättra här. Här kan man klättra. Det är bra för barn. Det är jättebra. Man kan klättra. Det där vet jag inte vad man ska göra här. Man kan hänga på sina händer, armar och så går man längs de här repen. Balans. Om jag kan gå, ja, jag kan, men ni kommer inte att se det. Jag kanske kan prova. Nu kommer det barn här också. Vi kan göra så här. Så får ni titta mig om jag klarar av att gå balansgång. Här. Det är en lite speciell balansgång. Den gungar. Ja, jättekul för barn. Men för vuxna också. Ja. För vuxna är det också kul. Så det är en fin plats för barn att leka tillsammans på. Här kan man piska sina mattor. Kommer ni ihåg förra veckan så tittade vi. Det finns i varje gård. Här kan man... jag klarade det, ja. Bra balans. Så här kan man piska sina mattor. Man säger att man håller balansen. Håller balansgång. Man håller balansen på den här. En liten cykelparkering. Man kan parkera sina cyklar. Sen är det barncyklar här. Det finns också vuxen, så lite större cyklar. Det finns en barnvagn här också som står. Piska gör ont, inte när det är en matta. Du håller balansen bra. Tack så mycket. Jag har övat. Oj, förlåt. Där finns det också cykelparkering. Och det här är bommar. Så det är inga bilar kan komma hit. Det är bilfritt område. Bilfritt område. Ser ni? Inga bilar kan köra in. Så det är säkert för barn att leka. Här finns det också en bom. Och den ska vara låst. Vi ska se. Man måste ha en nyckel. Ser ni? Jag kan inte lyfta den. Parkering förbjuden. Man måste ha en nyckel. Det finns ett lås.
Bommen är låst. Det är låst och man behöver nyckel för att kunna köra in. Där är det också en bom. Också säkert låst. De här uteplatserna gillar jag jättemycket. Titta. Det finns ingen sol dock. Men det finns många buskar här. Så alla som sitter på den uteplatsen, de syns inte. De syns inte. Det är insynsskydd. Det är skydd mot insyn. Så människor som går där, de kan inte se människor som sitter där och vilar. Insynsskydd. Där är det också en plats för att grilla eller sitta och fika. Och här är grillplats. En grillplats. Ett jättetrevligt område kan jag säga. Jag gillade att bo här. Det är inte så mycket folk. Men det är lägenheter. Och vi ville bo i hus och därför flyttade vi. Man kan sitta där i lugn och ro bakom buskarna. Sekretessskärm. Ja, det blir som sekretessskärm. Insyn betyder att man inte kan se. Man får se om man vill. Man kan gå bakom buskarna, då ser man allt. Men alla som promenerar här, de ser inte in. De kan inte se in. De kan inte titta in. Här finns det en liten runsten som står. Jag vet inte om det är en riktig sten. Alltså riktig runsten eller det kan nu vara det. Och sen finns det en liten lampa där. När det är kväll, då tänds lampan och det blir vackert här. Jättefint. Det blir en vacker belysning. Fusk. Ja, jag vet inte. Kanske. Eller kanske inte. Kanske riktigt. Man säger att det är många runstenar här i Sigtuna kommun. Det kan vara en riktig runsten. Här finns det också träd som fungerar som insynsskydd. Där bakom träd är det uteplatser också. Vi kan gå och titta. Titta, behöver inte, men bara om det är ingen som sitter där. Ja, nej, det är ingen där. Kolla här. Så trevligt. Och det är en katt som sitter där, eller ligger och solar. Och det finns en liten simpool för barn. Så barnen kan springa här och leka också. Också trevligt. Inga bilar. Äkta runsten, inte plast, det är sten. Men om det är en riktig runsten, det vet vi inte. Jag tror att det är en riktig. Du hör en skata. Ja, det är många fåglar. Jag hör också faktiskt skator. Ja, det är de som låter en skata, många skator. Det här är paketbox. Här kan man hämta sitt paket. Om du beställer något på internet så kan man, om du bor här till exempel och beställer något, så du behöver inte gå till posten. Du kan bara gå ut och hämta ditt paket här i den här boxen. Paketbox. Där är det också. Titta, på samma sätt. Det är 4 hus som står runt. Och i mitten är det en lekpark. En lekplats för barn. En grillplats. En mötesplats kan man säga. En mötesplats för alla grannar. Man kan gå ut och träffa
andra. Jag gillade det förut när jag gick ut med mina barn. Mina barn lekte där, eller min son lekte, han var liten. Min son lekte med andra barn på gården och vi föräldrar, vi satt och pratade. Vi tog med oss kaffe, kakor till barnen och satt och pratade nästan varje dag. Det var jättetrevligt. Här kan man slänga sina sopor. Det är hushållssopor, vanliga sopor också, brännbart. Och det här är matavfall. Det finns 2 behållare. Man kan slänga hushållssopor, matavfall, parkering förbjuden. Man får inte parkera här. Man får inte parkera här. Det kan komma en bil för att hämta soporna. Så man får inte blockera. Till mammorna säkert också kakor. Ja, kanske någon kaka kunde vi mammor och pappor ta också. Är det låst? Ja, nej, det är inte låst. Så. Och det här locket är också öppet. Man kan öppna. Man behöver ingen nyckel. Det är bra. Och där är det också en gård. Det finns en lokal till varje, inte till varje gård. Men om det är 2 gårdar så här, 2, då finns det en lokal. Man kan boka lokalen och där kan man också ha barnkalas. Man kan ha en liten fest med kompisar. Man kan boka och komma dit. Och det finns platser, det finns plats för många personer. Många personer kan vara i en lokal som man bokar. Inget lås, hög tillit. Ja. Eller så har de inte pengar för att installera lås och fixa många nycklar. Här är det också paketbox. Och det finns en paketbox här. Och det är ett företag, det är Bring. Ett företag. Och där borta. Det är Postnord. Det beror på vilket företag du beställer leverans. När man beställer leverans så kan man välja företag. Det beror på pris man kan välja. Eller jag vet inte vad. Priset kanske. Vad var det jag ville visa här? Där uppe, ser ni? Det är 2, 3 pappersfåglar där. Här, ser ni? Det är en så här fågelskrämma. Så att det är inte riktiga fåglar. De här fåglarna skrämmer bort riktiga fåglar. Så att vanliga fåglar inte ska sätta sig där. Det är en bra grej. Jag tror det, kolla, det finns på alla hus. Där är det också fågelskrämmor. En fågelskrämma. Många fågelskrämmor. Jag tror det heter så. Och där finns det också. Vi går vidare. Ser ni, det är inga bilar här. Det finns inga bilar här i området. Det finns parkeringar lite längre bort. Stora parkeringsplatser. Parkeringar för bilar där man kan parkera. Här är en skata. Den flyger omkring och plockar maskar. Parkeringsplatser, man ser inte det härifrån. Här är det en skola, Sagaskolan. Om jag har rätt så kommer de att ta bort den här byggnaden. Jag tror de ska riva byggnaden.
riva ner så att det försvinner. De ska bygga något annat. En ny skola. Kanske, jag vet inte. Jag har ingen koll på dem längre. Kolla här. Här kan man, det är för barn. De kan krypa igenom den tunneln. Det är en tunnel. En tunnel. De kan krypa igenom tunneln. Basket. Kan man spela basket här? Sagaskolan. Det är inga barn i den här skolan nu. Det är stängt. Skolan är stängt. Ett pingisbord. Man kan spela pingis. Tunnelseende. Okej, vi går vidare. Där är det 2 förråd. 1 förråd, 2 förråd. Det här är Vallsta. Jag är i Vallsta i Märsta. Så det här är en stängd skola. Skolan är stängd. Det finns inga barn. Det går inga barn här i skolan. Och kommunen kommer att riva ner hela skolan. Här finns det siffror. Det är start. Ser ni, man ser nästan ingenting. Det är start och sen är det 0, 1, 2. Så kan barnen lära sig siffror. Eller öva siffror. Kanske hoppa på dem. Runt gården. Och här är det mål. 97, 98, 99, 100. Vad heter spelet på asfalten? På golvet, på asfalten. På marken här. Det där menar du? Jag vet inte. Hoppa hage. Hage. Man säger att det är hoppa hage. När jag var liten så hoppade vi. Då skrev vi siffror också. Jag vet inte hur det är reglerna här i Sverige. Om det är olika regler. Hoppa hage. Ja. Hoppa hage. Ska vi hoppa hage? Så har man också ofta en sten. Eller så jag spelade i Ryssland förut. Så har man en sten så måste man, det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Så har man ettan. Först ska man kasta stenen på ettan och hoppa hela vägen. Sen nästa gång ska man kasta stenen på tvåan och hoppa runt. Och trean ligger långt bort. Så om man inte lyckas, till exempel om man gör så här. Man måste kasta stenen så den, ser ni, den har rullat vidare. Så stenen måste vara där. Om jag inte lyckas så det är nästa person som ska hoppa. Och så vidare. Hoppa, hulle, hoppa upp, hoppa. Hoppa med 1 eller 2 fötter. Ja, exakt. Så det är på ett ben, ett ben, 2 ben. 1, 2, 1. Så måste man vända sig där på sista, på ett ben och hoppa tillbaka. Det var ett jätteroligt spel. När jag var liten så var det många kvällar vi barn hoppade hage när jag var liten. Ja, det var tider, ja. Det var gamla tider. Och där också, det är en liten kulle. Och där finns det också ett område med hus och gårdar. Och titta, den här sandlådan är jättegammal.
Det växer en massa gräs och maskrosor här. Så det är ingen som tar hand om sandlådan. Ingen som har tagit hand om sandlådan på länge. På jättelänge. Sandlåda blev till kattlåda. Och jag tror inte det. Katter brukar inte vara ute. Katter brukar inte vara ute. Det är ovanligt. Om man har en katt så är det en katt som stannar hemma. Jag har inte sett katter ute här. Kanske där det är hus och villor, där kan katterna gå ute. Då heter det utekatt. Utekatt, innekatt. Om det är en katt som... Men här finns det ju platser att parkera. Kolla. Så hade parkeringstillstånd 6 till 16. Okej. Här kan man också parkera sin bil. Men man måste ha tillstånd. Parkeringstillstånd. Så katter, utekatt och innekatt. Det här, det heter asfalt. Eller marken. Och hemma har vi golvet. Så om jag... Nu går jag på marken. Det är gräsmatta, det är asfalt. Men det är en mark. Och sen hemma har vi golv. På golvet. Om jag vore en katt, skulle jag vara då innekatt eller utekatt? Jag vet inte. Ingen aning. Utekatt kanske. Det är ju, titta, de tar bilder på varandra. Det är syren. Syren kommer, det börjar blomma nu. Här kan man också slänga sina sopor. Det här tror jag hushållssopor. Det är också, nej. Aha, nej, de är låsta. Man kan inte slänga sina sopor här. Det här är en miljöstuga säkert. Ja, så var det. Det är en miljöstation. Och man måste ha en nyckel. Man måste ha en bricka. Man blippar och då kan man öppna. Eller en nyckel. Och det finns också kameraövervakning. Kameraövervakning. Inne, inte ute. Jag ser ingen kamera här. Det finns inga kameror här som jag kan se. Så det är inne. Ja, man kanske kan ha en kod också. Så det kan vara, ja, det kan vara en kod. Men då, det står en nyckel måste man ha, en bricka. Visa kort. Eller slå in en kod. Blippa ett kort. Blippa med ett nyckelkort. Eller slå in en kod. Slå in en kod. Eller lås upp med en nyckel. Så man kan ha en nyckel också. Varför låsta soptunnor? Det här är miljöstuga, så det här är något gammalt. Och man använder inte det. Utan man måste gå in och där kan man sortera plast. Där sitter det något. Men det är ingen kamera. Det kanske är en sån här som kameran är inne. Okay. Så det var förut, gamla tider. Nu, jag provar här också. Nej,
De är inte låsta, de är stängda helt. Som att man ska gå in och sortera sina sopor inne. Plast, papper, metall, glas och så vidare. Och här är det elektronisk skrot. Skrot. Det är som skräp. Men skrot betyder gamla elektroniska apparater som inte, elektronik som inte används eller inte fungerar. Som inte fungerar kanske bättre. Det beror på livssituationen. Vi bor i ett villaområde med mycket grönska. Och bara 30 kilometer i timmen trafik. Så, utekatter. Okej. Utekatt eller blippa är ett roligt ord. Ja. Kanske. För de som lär sig svenska, då är det ett roligt ord. Ja, utekatt eller innekatt. Det är ju ägaren som bestämmer. Ägaren bestämmer om det ska vara innekatt eller utekatt. Och det är mycket som det beror på området. Ja. Det här finns det inga bilar, så det kan vara utekatter också. Men kolla här. Vad är det för blommor? Varför är de så stora? De är så stora. Det är en hel buske. Det är inget träd utan det är en buske med fina blommor. Och där kan vi se det är en tvättstuga. Luktar blommorna? Blommorna doftar ofta. Man brukar säga att blommor doftar. Blommorna doftar gott. Det doftar jättegott. Jag luktar på blommorna eller doftar på blommorna. Och de doftar eller luktar mycket gott. Lukta. Dofta. Doft, det är också parfym. När det är parfym, då kan man säga att det doftar. Det doftar. Här, där kan vi se, det är en tvättstuga. Vi kan komma lite närmare fönstret. Där finns det en trappa ner. Så om man ska tvätta så ska man gå den här trappan. Där finns det också en nyckel. Man kan blippa med nyckeln. Och där är det är tomt. Det är ingen där. Sen är det... Så, det är en tvättstuga. Det är 2 tvättmaskiner. En mangel. Man kan mangla dina sängkläder. Och gardiner. Och kläder kanske mangla också. Det är som ett stort strykjärn. Mangel. Jag försökte en gång använda en mangel, men jag lyckades inte. Jag tyckte det var jättesvårt. Så jag fixade den där. Det är mangel. 2 tvättmaskiner och så finns det säkert också ett torkskåp och torktumlare. Ja, det här är det mynta. Det doftar jättegott. Vad är det för? Ser ni? Kan det vara? Det är inte mynta. Eller mynta, en sort. Så det här är. Det doftar jättegott. Ja, det är någon sort mynta för det doftar inte precis som vildmynta. Det kan man ha i sin te. Tvättmaskin, torktumlare. En tvättmaskin, det är 2 tvättmaskiner. En torktumlare och ett torkskåp också. Ett skåp, man kan hänga sina kläder i ett torkskåp. Så blir kläderna torra. Också ganska snabbt. Här är det en liten gård med en lekplats, en lekpark. Fåglarna kvittrar.
pepparmynta. Kanske. De går att tugga. Ja, säkert. Här är det några blommor. En fin färg, lite orangea. Jag gillar att det är så lugnt här. Det är lugn och ro. Det är ju inte så mycket folk som bor här, men ändå ganska. Det är ju 4 hus med lägenheter, 3 våningar. Det finns folk. Men det är så lugnt. Det här huset ser lite annorlunda ut. Utan balkonger, okej. Balkongerna är på baksidan kanske. Titta. Här vill man bo, eller hur? Också tulpaner, jättestora. De här, folk som bor här, kolla vilka stora. De är jättestora, här är min hand. De är jättestora och där borta också jättestora tulpaner. Så de som bor här, människor, de planterar själva. På hösten kanske de planterar lökar och sen kommer blommorna här. Där är det kanske förening som planterar. Men längs husen är det själva människor som bor där. De planterar. Kolla. Det är trevligt. Det finns tulpaner här också i buskarna. Inne i buskarna finns tulpaner. Kan det vara så? Kolla. Hur har det blivit så? Här finns det ett äpple. Ett äpple. Och jag kan också se, kolla. Det är inte en människa som har ätit på äpplet. Det är en fågel. Eller hur? Det är en fågel som har ätit det här äpplet. Ett rött äpple med ett hål. Och det är fåglar, man ser att det är fåglar som har ätit äpplet. Det är bra. Fåglarna gillar äpplen och maskar. Här kan man också piska sina mattor. Eller en ekorre. Jag tror inte det. Fåglar, det ser ut som att det är fåglar. En bil, aha, okej. Ja, precis. Ja, men man kan komma in. Jag kan tänka mig så att de som bor i de här husen, de har en nyckel för att kunna låsa upp bommarna. Och då kan de köra hit. Men det är när man ska kanske, om man har köpt möbler till exempel. Eller om man måste ha bil här. För att se det blinkers på. Det betyder att personen har gått in och ska komma ut snart. Att man måste transportera något. Här är det farthinder eller det gör så att bilarna inte kan köra in. Den är ganska hög. Så det, istället för bommar är det så här. Man kan inte köra in, den är för hög. Bilen kommer att skrapa botten. Eller den här grejen kommer att skrapa på bilens botten. Det som är under bilen, det är botten. Här finns det en stig eller promenadväg ner. Indikeringslampan. Man ser blinkers. De där 2 som blinkar. Lamporna blinkar. Det är blinkers. Det heter blinkers. Blinkers är på blinkar. Blinkar. Blinkers blinkar.
Men där borta är det parkeringsplatsen. Aha. Så här var det. För ett år sedan så var det en stor brand här. Det var en stor brand. Det var en parkering under marken. Det var en sån här, det var vad heter det? Så det var en stor parkering här. Inomhusparkering. Så under marken så var det en parkering. Och det var en stor brand. Och alla bilar, eller nästan alla bilar som var på den parkeringen, de blev förstörda. Bilarna blev förstörda. De brann. Alla bilar, de flesta bilar brann upp eller förstördes på något sätt. Nu har de byggt en ny parkering. Och det är många bilar som får plats. Det är både här, där uppe, här och sen är det där nere. En parkering. Och det finns också garage. Och där borta är det en stor parkering. Så alla människor som bor i de där, och där också är det en parkering. Ser ni? Det är ändå nära alla hus. Så att man kan enkelt komma hem från sin bil. Det tar inte så lång tid. Så här är alla parkeringar. Och där är husen. Ser ni? Jag tror, nej, det är den här parkeringen som brann. Det var brand. Ser ni? Det är en sån här parkeringshus. Ja, parkeringshus var det. Exakt. Och försäkringen betalade. Självklart. Försäkring. Alla bilar är försäkrade. Jo, det finns alltså, det är parkeringshus här. Det finns, man kan blippa. Så får ni titta. Ja, det står bilar. Ser ni? Det är många bilar. Det blir som en garage. Ser ni? Det är galler till varje parkering. Så, det är galler. Eller varje bil står som i ett garage separat. Det är människor som pratar där. Så det är många parkeringsplatser. Det finns en eller två parkeringsplatser till varje lägenhet. Eller kanske, nej. Jag tror att en parkeringsplats till varje lägenhet. Och alla har inte bilar. Det är många som åker buss. Då kan de som bor och har bilar, 2 bilar, då går det bra. Men då måste man betala separat för varje plats, för varje bil. Pyromaner. Ja, jag vet inte vad som var orsaken. Det är poliserna som måste utreda brottet, branden. Hörrni, klockan är mycket. Det var en trevlig promenad som vanligt. Eller hur? Vi promenerar tillsammans i alla väder. Vi promenerar när det är vinter och det är kallt. När det är sommar och det är varmt. När det regnar, när det blåser, när det snöar. Vi promenerar i alla väder. Eller hur? Behöver man en nyckel eller blipper för att komma? Ja, det behöver man. I den här inomhusparkeringen. Eller parkeringshuset. Parkeringshuset. Så,
Glad pingst, ja. Trevlig helg säger jag till er alla. Tack så mycket för den härliga promenaden tillsammans med 200 personer. Tack så mycket. Vi ses nästa vecka. På måndag kommer en ny video. En intressant video om min nya skola. Jag var där igår på min nya arbetsplats. Eller hur kan man säga? Min skola har flyttat. Så det blir som en ny byggnad. Samma skola, samma elever, samma lärare. Men en ny plats. Glöm inte, ja, tummen upp. Och vi ses nästa vecka. Trevlig helg. Hej då. Tack, hej då.